Om bara några år så kan 2/3 av världens alla djurarter vara borta. Det visar en rapport från Världsnaturfonden. Om bara några år så kan 2/3 av världens alla djurarter vara borta. Det visar en rapport från Världsnaturfonden. Om bara några år så kan 2/3 av världens alla djurarter vara borta. Det visar en rapport från Världsnaturfonden. Om bara några år så kan 2/3 av världens alla djurarter vara borta. Det visar en rapport från Världsnaturfonden. Antalet elefanter, lejon och tigrar är idag bara en spillra av hur många som ursprungligen fanns. Antalet elefanter, lejon och tigrar är idag bara en spillra av hur många som ursprungligen fanns. Antalet elefanter, lejon och tigrar är idag bara en spillra av hur många som ursprungligen fanns. Antalet elefanter, lejon och tigrar är idag bara en spillra av hur många som ursprungligen fanns. Och de djuren är inte ensamma. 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 I WWF:s Living Planet Report har forskare jämfört antalet ryggradsdjur av 3700 olika arter. I WWF:s Living Planet Report har forskare jämfört antalet ryggradsdjur av 3700 olika arter. I WWF:s Living Planet Report har forskare jämfört antalet ryggradsdjur av 3700 olika arter. I WWF:s Living Planet Report har forskare jämfört antalet ryggradsdjur av 3700 olika arter. År 1970 och 2002. År 1970 och 2002. År 1970 och 2002. År 1970 och 2002. Under 4 årtionden alltså. Under 4 årtionden alltså. Under 4 årtionden alltså. Under 4 årtionden alltså. Och resultaten är chockerande. Och resultaten är chockerande. Och resultaten är chockerande. Och resultaten är chockerande. Redan nu har mer än hälften av djuren försvunnit. Redan nu har mer än hälften av djuren försvunnit. Redan nu har mer än hälften av djuren försvunnit. Redan nu har mer än hälften av djuren försvunnit. Och det blir värre. Och det blir värre. Och det blir värre. Och det blir värre. 2020, 4 år alltså, räknar forskarna 2/3 av antalet djur är borta. 2020, om bara 4 år alltså, räknar forskarna 2/3 av antalet djur är borta. 2020, om bara 4 år alltså, räknar forskarna 2/3 av antalet djur är borta. 2020, om bara 4 år alltså, räknar forskarna 2/3 av antalet djur är borta. Ja, det är makalöst egentligen. Vi befinner oss förmodligen i den 6:e massutrotningen. Den första sedan dinosaurierna försvann för 65 miljoner år sedan. Ja, det är makalöst egentligen. Vi befinner oss förmodligen i den 6:e massutrotningen. Den första sedan dinosaurierna försvann för 65 miljoner år sedan. Ja, det är makalöst egentligen. Vi befinner oss förmodligen i den 6:e massutrotningen. Den första sedan dinosaurierna försvann för 65 miljoner år sedan. Ja, det är makalöst egentligen. Vi befinner oss förmodligen i den 6:e massutrotningen. Den första sedan dinosaurierna försvann för 65 miljoner år sedan. Det handlar framförallt om djur i tropiken, om fiskar och om groddjur. Det handlar framförallt om djur i tropiken, om fiskar och om groddjur. Det handlar framförallt om djur i tropiken, om fiskar och om groddjur. Det handlar framförallt om djur i tropiken, om fiskar och om groddjur. Deras livsmiljö krymper och förstörs av jord- och skogsbruk. Deras livsmiljö krymper och förstörs av jord- och skogsbruk. Deras livsmiljö krymper och förstörs av jord- och skogsbruk. Deras livsmiljö krymper och förstörs av jord- och skogsbruk. Haven fiskas till utrotningens land. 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 Ja, det är jättesorgligt, men det är vi som har ju... Ja, det är jättesorgligt, men det är vi som har ju... Ja, det är jättesorgligt, men det är vi som har ju... Ja, det är jättesorgligt, men det är vi som har ju åstadkommit detta. Åstadkommit detta. Åstadkommit detta. Åstadkommit detta. Och det är vi som kan ändra det. Och det är vi som kan ändra det. Och det är vi som kan ändra det. Och det är vi som kan ändra det.